Hej och håg gott folk, efter den fruktansvärda besviken på Östergötateatern är jag nu på Kulturhuset Stadsteatern och ska se Matilda. Där det verkar vara lite sjuka också, men de kör i alla fall. Så följ med mig på en härlig dag. En snöig, jag kommer säkert att rapa snart för vi har ätit hamburgare. Veganska hamburgare, en tempeburgare på Stockholm City Food Hall. Kan verkligen rekommenderas. Men... I alla fall, jag ser fram emot det här. Jag såg Matilda i London. Det är inte riktigt med handlingen. Det var så här, men jävla akrobaterna, vad är för jävla pink? Vad är det för fluff? Och sen så när det knyter ihop så, aha, jag borde ha hängt med lite bättre kanske. Och jag är ändå inte så dum. Teater med min kompis Christian. Säg hej. Hej. Och vi har fått biljetterna av vår kompis Maison. Och vi ska försöka bjuda henne på ett glas vin efter föreställningen. Hon är barnasvar. Ett glas vin. Hon är inte den som spottar i koppen. Säger man så? Spottkopp. Spottar i glaset. Nu ska vi se. Nu har de spärrat av här. Så att det... Av säkerhetsskäl så får man inte ha väskor på sig. Vi heller inga skrymmande ytterkläder. Men de här skrymmande ytterkläder sätter sig in. Jag tror att det är så snygg. De så får den stänkla. Den där är för snygg för att inte ha sig på. Vad tror du? Det är så här annars bara med den här. Jag blir nästan borta. Men dig sa du, den där kan man hänga in. Den var inget fint, sa inte du? Det är bra. Folk, här är vi får igen och vänta på. Christian, vad känner du till om Matilda? Jag menar Matilda och det är en liten tjej. Som har det jättejobbigt hemma. Med sina taskiga föräldrar. Det var precis det jag berättade för dig. Och sen är hon jätteduktig på att sjunga och dansa. Det kommer vi få se här. Ja. Jaha, nej, det ska du göra. Är det en musikal? Ja. Hur gammal är den? Jättegammal. Ungefär som dig, Jocka. Så 60 år? vem har skrivit den, vet du det? Det vet jag inte. Är det en bok ursprungligen? Gershwin. Så Gershwin har skrivit det. Är det ursprungligen en bok, kanske? Kan vara. Vem har skrivit den boken? Ja, en författare. Och författaren heter? Det kan du berätta, Jocke. Om du bara chansar på ett namn. Ingen aning. Jag läser inte boken. Och där har ni det. Christian läser inte. Till skillnad från Matilda som läser. Jag har en fantastisk hjärna. Och behöver säga, jag har en fantastisk hjärna. Och så det här hände. Det står parkett höger, stalls right. Jag var lite så här, det påminner mig om någonting. Det påminner mig om någonting alldeles fantastiskt mycket. Och så kom jag på det. Det påminner mig om mörny någonting. Tunnbrödchips. Vänta, i nästa klipp ska ni få se. Ta ett tip. Parkett höger, stalls right. Okej, kolla här folk. Kolla här vem som kom fram. Ängel! Du jobbar här nu, eller hur? Ja. Och du har gjort pannan. Du har tagit bort den. Han har gjort en könesoperation. Han har lyft hela ansiktet och det här är enda som är kvar. Han hade ett litet horn där förut. Var det läskigt? Ja, det var jätteläskigt. Vi nesa så visste jag ingenting. Han var praktikant hos Christian förut. Och nu är han praktikant på Stadsteatern. Och har sytt barnoverallerna till den här föreställningen. Och också skönhetsopererat sitt panna. Han hade ett litet horn. Det är sant, han hade ett horn förut. Christian har också opererat sig. Christian är egentligen 75 år gammal. På plats 17. Vi syns i pausen, eller? Ja, det gör vi. Eng har ingen biljett för han jobbar här så han får sitta med regissörer. Snika sig in. Ska försöka snacka sig in. Kripp in i min jacka här så kan du få plats. Jag kan ju sitta med viss regissör. Kan få sitta i mitt knä om du vill. Sitter Adam som har översatt texten. Här sitter, det där är regissör och koreograf. Niklas Isbäck som är en fantastisk regissör som jag såg Titanic var här nyss. Och han har, tror jag, hjälpt barnen att spela teater. Vilket barn ofta behöver hjälp med. Där står det välkomna. Och vi känner oss välkomna. Vi sitter här och tittar och så ser vi de här människorna så tänker vi att det där är nog skådisar för de ser lite utklädda ut.
och så har de mickar på sig dessutom. Så att det kan ju vara så. De försöker smälta in stackarna. Nu är klockan 6 så det börjar. Här är... Så här ser det ut. Det här är regissören. Ljussättaren. Charlotte. Som dök ner. Äng sitter där. Här är Äng. Här är en skådis till som försöker smälta in. Man ser verkligen på skådisar när de spelar teater. Jag ska verka som en normal person här. Det borde vara folk på den här sidan också då. Fast hans... Oj. Vad tror du? Han med barnet, är han utklädd eller är han en publik? Skådis. Han är skådis. Undercover. Han är undercover. Han också håller... mickad. Det är en väldigt dock. En mickad förälder. En mickad förälder. Nu vinkar vi här. Vi är nu 3 minuter sena, men dirigenten är redo. Skådisarna är också redo. Det känns ju som att en skådis där, 3 skådisar där. Finns det fler skådisar, tror du, som gömmer sig? Han är mössande där. Som sitter ner? Ja. Upptagning inte är tillåten. Och så vill vi be er alla att stänga av era mobiltelefoner. Vi börjar föreställningen alldeles strax. Tack. Härligt, hej och välkomna hit ska ni vara. Jag heter Benke, jag är regissör och koreograf för den här föreställningen. Och det här är vår andra publikrep, så det är superkul att få möta en publik och lira för er. Och eftersom det är en repetition fortfarande ska jag säga att det kanske inte är fel. Då var det paus. Sånta på ateljé. Så vi är backstage med Majsan. Majsan, hej! Och nu är vi tillbaka. Tack för lilla guidade turen. Så då sitter vi tillbaka i salongen och andra akten börjar snart. Varsågod och sitt, andra akten börjar snart. Oh,
förstått ens. Vinka en. Det snöar ännu mer. Oscarsteatern. Åsa Fång håller oss på att avsluta. If You Loved Me. För de spelar nämligen Brel. Och när Brel mötte Piaf eller Piaf mötte Brel. När har du mött det sorgligt? Adjö. Adjö. Tack för en trevlig kväll. Men tack själv. Nu är det rött för dig så. Jag tar nästa. Jag kom på. Sista tog sig därifrån till dit och han blir rött. Timing är din. Ja. Vi får ju stå så här på varsin sida och prata. Eller så bara cykla, ja. Christian hoppas att det var inte plogat när han cyklade hit så han fick leda cykeln långa sträckor. Nu har de plogat ganska mycket. Arrivederci! Men vi vet inte om de har plogat hela vägen. Förhoppningsvis har de plogat hela vägen dit jag ska. Jag står kvar och pratar lite grann. Jag kommer gå ut och göra en live sen. Jag var ganska besviken faktiskt på föreställningen. Men det hade mycket med att jag inte hörde ett enda ord i sångerna. Nej men, titta där! Hej! Det här var en röd hyad person. Gud, jag har precis kört över Årstabron. Jag tänkte bara skulle säga att jag kommer hem och så ska jag göra lite nudlar. Kanske ta ett glas vin och sen tänker jag gå ut live och prata lite om föreställningen. Jag tyckte inte om den. Största problemet är för jag tycker inte att regissören är en regissör. Han är en koreograf och en image maker. Och för det andra, och det gjorde tror jag att han inte tyckte att texten var viktig. För jag tänkte så här, jag håller kanske på att bli lomhörd. Så jag frågade Christian. Han hade inte hört heller en enda sångtext. Han skrek någonstans. Jo, där han hörde ett ord. Jag tyckte Lisette Pagler är fantastisk. Hon är en gudinna. Skådespelarna klarar sig bäst. Eller ja, alltså det är bäst när de bara står rakt upp och ner och levererar en sång. De stora sång, det ser verkligen ut som att jag har någon sjukdom eller någonting. De stora sång- och dansnumren där är så fokuserade på dansen så du hör inte ett ord. Och det finns inte en tanke heller på orden i koreografin. Utan koreografin har ingenting med det de sjunger att göra, vad jag kunde förstå. Jag tänker att jag ska nog aldrig gå se någonting mer av Benke Rydman. För det känns också ett tag. När man ser någon så blir man besviken gång på gång. Så är det så här, du kanske inte ska gå och se det någon mer. Så att låta det vara bara. För att nu blir det som att piska en död häst. Jag vet inte om det är en sägning som funkar. I alla fall, fortsätta i den. Tack för att ni följde med på teater. Tack för att du tittade. Du får jättegärna kommentera, prenumerera, följa, gilla. Vad gör man mer? Dela! Det gör att andra hittar och jag blir lite glad. Och har du några åsikter eller tycker någonting bra, dåligt? Så kommentera det här nedanför i kommentarerna. Så svarar jag. Jag lovar.